att chocka ena gången. Men hon förklarar alltid bort det som att det inte är någon fara med hunden. Mamma skyller ofta ifrån sig och säger att personen som är biten inte har hälsat ordentligt eller så för arg ut och blir skrämd av min mammas hund. Nu är jag dessutom gravid och jag har ingen lust att uppfostra mitt barn i närheten av hennes hund. Borde jag ställa ultimatum till min mamma så att hon måste göra två? Det gick och ett. Nej, det kanske har någon som är lite fint.
Thank you.